Lång på väg till vinnartribunen för att motta hederspriser. TDC:s lopp. Blue Note, hon tar karriärens fjärde seger. 25 000 svenska riksdaler. Är det första priset här i V5 avslutningen. Kvällens åttonde lopp här på Färjestad. Örebros mångåriga champion. Körde Blue Note till seger. Och vann med minsta möjliga marginal. Alldeles strax ska Kalle få ge sin syn på saken. Kommer Kalle. Hur var känslan när mållinjen passerades? Det var omöjligt att se. Jag fick ju hjälp av när han kom utvändigt där. Det tog mig in i lite bättre. Men när vi skar mållinjen så tyckte jag det var omöjligt att säga. Du hade ett perfekt läge på föran och ledningen i drygt ett varv. Hur tänkte du där när Björn kom? Ja, men han kom i sån jäkla rush där och vinner lite småseg, så det gick inte svara på. Som loppet blev till slut, var det där som avgjorde att du släppte ledningen? Ja, jag släppte ju inte frivilligt, men jag kunde ju inte svara. Men liksom, har jag kunnat svara, då har det kostat för mycket. Grattis! Tack! Karl-Erik Lindholm, Bengt, kom här. Stort grattis! Ja, tack så hjärtligt! Hur kör du ut i stallet för dagen? Ja, vi har ju jättefina hästar. Jag har ju några som har oss Stig Sjögren och vi har ju tränare ihop, så... Med Mountain Dew som bästa hästen förstås. Men Blue Note, hon skämmer inte ut sig direkt. Nej, det är jättekul. Hon kämpar alltid. Och det var faktiskt första gången hon gick i ledningen i hela sin karriär. Så det var kul. Vad tänkte du där? Var det kvar när Björn Kjellsk kom farande? Var det oroligt? Ja, jag trodde när han var passerad. Jag tänkte att det var slut. Men hon håller i sin fart. Hon var lite down i början på året, stämmer det? Ja, precis. Men sen under sommaren har det gått ganska bra lopp igen. Det har stått lite krångligt till med sporthåll och allt möjligt sånt där. Så hon har gått bra i skymundan. Startsnabb och travsäker är ju. Sen vintern kanske är hennes årstid, eller? Jag får hoppas. Det är klart att det är lite fördel att det går lite saktare i loppen. Och sen Bollstad är hon ju säkert mycket bättre med en bil. För det, hon kan inte öppna bra bakom bilen tycker jag. Men med Volt är hon bättre. God tur framöver. Tack så mycket. Bengt Oltorps Blue Note vinner TDC:s lopp. Sista avdelningen på V5, den första på V3. Vinnaroddset blir 9,50. Platser 1 Blue Note 2,80. 8 Value Smash 3,61. 5 MT Vita 2,97. 2,80, 3,61, 2,97. Tvillingott 82,95. 82,95. Segerdefilering, lopp 8. Det var V5:s femte och V3:s första avdelning. TDC:s lopp, segern till nummer 1, Blue Note. Ägg uppfödd och tränad av Bengt Oltorp i Sundkun. Där sitter Karl-Erik Lindblom.